Först och främst, derbyt senast. Har du tänker kring matchen? Ja, vi har pratat ganska mycket om derbymatchen. Men såklart att vi också har försökt att släppa det ganska fort i och med att vi har en ny match nu redan imorgon. Men vi gör mycket rätt. Och vi vet att vi är ett bra lag. Att vi åker på två mål sista kvarten gör ju att det blir på något sätt ännu tyngre. Trots att man känner att man har en ledning och kanske... Vi kanske inte gör vår bästa prestation, men man kan ändå förstöra sista kvarten i så fall. På något sätt, om man ska uttrycka det lite så destruktivt, att man kan spela av sista kvarten och ändå få med 3 poäng på att vara tråkiga. Men nej, det är såklart tungt, men vi får bara se framåt och försöka att ta med oss de positiva bitarna och ja, ny utmaning imorgon. Hur bra är du själv på att liksom släppa sånt och gå vidare? Eller fastnar du? Nej, jag har blivit mycket bättre på det här på senare tid tycker jag. Att, men det är någonting man får jobba med också. Att, så här, jag vet inte, i och med att jag inte är från Göteborg så känns det kanske tyngre för de som är härifrån också. Att de bitarna, det här med att kunna ta en förlust som det här givetvis skittungt som öjsare. Men man får hela tiden se att det är vårt jobb att ta 3 poäng i nästa utmaning och då måste man som professionell göra bara att jobba med sig själv. Titta inåt om man gjorde bra eller dåligt och så tar man varje match för varandra. Pratar ni mycket med varandra liksom om sådana här saker eller hur gör man för att liksom... För hjälps ni åt mycket för att ta er vidare från någon grej eller hur? Eller är det mer att man går in i sig själv? Nej, jag tycker ledarteamet har gjort helt rätt. Att vi har haft mycket samtal tillsammans i grupp och låter det som att man på något sätt har terapi eller sådär. Men nej, men det har varit mer att vi har pratat om vad som kändes bra och vad som kändes dåligt för att kunna ta oss vidare från en derbyförlust. Så är det ett jättebra sätt att kunna ta sig vidare. Om vi inte bara pratar om derby sen så är det ganska tajta matcher nu. Vi har 3 på en och en halv vecka ungefär. Hur känns kroppen? Ja, kroppen den försöker hänga med. Men man får jobba mycket med lite prehab och ja, återhämtning i stort med rätt sömn och kost och allt. Så det känns ändå bra. Och sen så har vi ju lite längre vila emellan sen. Ja, lite skönt med uppehåll nu ändå kanske. Precis, så att bara sista och tömma allting man har nu imorgon och sen så har vi lite vila. Om vi tittar på Falkenberg imorgon då. Ganska länge sedan ni mötte dem, tidigt i våras. Vad minns du av den matchen? Bara att vi förlorade och de dåliga bitarna. Tyvärr. En snöplig förlust var det ju såklart. Men där jag framförallt känner inför det här mötet är ju att vi har blivit enormt mycket bättre som lag. Så att det blir roligare för våran del nu att kunna visa att vi har utvecklats som lag. Så att ja, det mötet har vi ju givetvis gått vidare ifrån. Och mer försöka utvecklas som lag rakt igenom hela tiden. Och nu när det, vad blir det, 7 omgångar kvar. Visa i slutspurten också att vi ja, kan bibehålla våra bra prestationer och ja, försöka ta så många 3 poängar som möjligt. Det känns som att den här matchen känns väldigt långt bort, ja. Länge sedan liksom. Men vad är Falkenberg för lag nu, skulle du säga? Vad ska man se upp med? Alltså Falkenberg framförallt känns det som att de jobbar ju i kanske lite, vad ska man säga, i en annan situation än vad vi är i, med jag tänker tabellmässigt. Så att vi kan nog förvänta oss att de har mycket energi och vill, ja, de har stor kamplust att vilja ta 3 poäng. Så att framförallt det som jag tror att vi ska se upp med, att de kommer göra allting som står i deras makt för att ta 3 poäng mot oss. Vad tror du blir viktigast för vår del? I vår prestation? Ja, nej, vi ska fortsätta precis som vi har gjort egentligen, med att tänka på våra bitar som är ja, att vi ska försöka så aggressiva som möjligt i pressspel och vi ska vara stort dominerande i bollinnehav. Och sen givetvis så måste vi kanske bli lite mer effektivare i våra avslut och så vidare. Men det är sådana här bitar som man får jobba på hela tiden. Så att
Det är egentligen det generellt stort, eller det stora hela, så att vi ska fortsätta att göra precis det som vi har gjort hela tiden. Och tänka mer på våran prestation än hur vi ska förhålla oss till något annat lag än oss själva egentligen. Något som det känns som att vi har varit ganska bra på hittills. Absolut. Viktigt att hålla i det då. Men ja, gratis match imorgon dessutom. Förhoppningsvis ganska mycket publik. Har du lyckats dra med några? Jo, nej, men jag har ju pratat med nära och kära såklart. Så att, ja, nej, men sen hoppas man ju på att det kommer så många som möjligt och kan stötta oss. Kan bli extra skönt också nu med derbyförlusten att kunna, om det sluter upp många, att vi kan tillsammans vända på det här och så tar vi en trea. Låter som bra slutord. Tack så mycket. Tack.